Ja, då har vi gått i mål här då och då funderar vi hur det har gått den första sträckan här nu då. Om som vanligt så öppnar vi ju ganska lugnt och stabilt, så ökade vi lite grann. Men vi körde ganska hårt. Det gick väl bra. Bra start. Det var väl några sekunder efter på första slingan. Okej. Okay. Så vi ska väl sänka tempot kanske lite på nästa långt. Vad börjar ni med nu då? Ni börjar med... Vi började med parkslottsorienteringen i Slottsskolan. Och nu blir det SUP och sen blir det orientering på Kungsholmen tror jag som är sista för oss. Ja.